Allt började när Martina Weber och Daniel Jonssons egen hund dog för snart 10 år sedan. De började leta efter krematorier och insåg då att Mälardalen saknade ett alternativ som kändes rätt. Ett alternativ som hade en värdig hantering och det etiska tänket i grunden. Det var då som idén till ett eget smådjurskrematorium föddes. Och att den var klockren fick de bekräftat när de började ringa runt till Mälardalens olika veterinärkliniker. 9 av 10 kliniker sa ja till samarbete direkt. Idag har företaget 5 heltidsanställda och 2 timanställda. Redan från starten har konceptet och affärsidén varit tydlig. Mälardalens smådjurskrematorium ska vara det mest etiska alternativet på marknaden. Den ska vara effektiv och underlätta arbetet för personalen på klinikerna. Dessutom har företaget ett solitt klimattänk i botten. De använder bara rapsolja och inom kort planerar de att gå över till uteslutande fossilfria transporter och fossilfri elkraft till anläggningen.